Och er allihopa, Joel här. Nu tänkte jag bara visa lite olika hyllningsvideor som har gjorts till mig. Ska jag visa dem i en video, eller i olika videor så. Ska jag lägga ihop det till en video sen. Så hoppas ni gillar detta. Så håll det godo åt folk. Ja. Så det ska jag göra nu. Ska jag göra i en video så. Ja. Så. Det kommer här nu. Nu kommer detta. Chilling with air tie. No makeup with some sweatpants on. You know I can always be that guy. You can think about me all night long. But I think you need something to think of me. Something that will keep you warm and show you we can be more than just this. So baby, if you are not ready for my kiss, then you can wear my sweatshirt. Hej på er allihopa, Joel här som ska gå och lägga sig nu. Hej allihopa, Joel här. Nu är jag här i Jungfriken här på öarna. Jag vet en sån här väldigt god. Sån här är god, man bor med drömkrisp. Can't take my eyes off you.